Bam! Det var riktigt länge sedan jag sa det här alltså. Nu är det dags för ett nytt avsnitt och en riktigt jäkla dumhet som jag har hittat på mig. Så tanken är att vi ska ta och staka Vasaloppet med skier. Så det är 90 km. Jag har haft chansen på mig att träna cirka 3 pass har jag haft på mig att träna. Den första var 15 km, den andra var 20 km och den tredje var 31 km. Och det är med den erfarenheten som jag ska ge mig in i det här. Det ska bli jäkligt spännande. Och det är bra att jag har hunnit träna de där gångerna, för att för varje gång så lärde man sig någonting nytt. Och det jag lärde mig senaste gången är att man behöver tejpa lite fingrarna, för att det var så sjukt mycket blåsor efter 31 km. Även om jag har liksom tunna handskar, som jag lärde mig efter första omgången, för att det rinner en massa svett ner på händerna och då fick man inte grepp om handtaget, så jag tappade liksom väldigt mycket tid genom att jag inte kunde ta i. Så att nu ska jag bara tejpa lite här där jag vet att man får blåsor. Ta på mig handskarna och så rock and roll. Börja dagen med en härlig cirka 1500 kalorier shake. Det var havregryn, det var banan, det var salt. Banan, salt, en stor matsked med jordnötssmör. Och vatten. Bara, jo, lite protein tror jag också. Lite proteinpulver här, ja. Så, ja, det ska bli spännande. Det här kommer vi att räkna med. Det kommer att ta cirka liksom 7 timmar någonstans där. Egentligen, det spännande är att jag vet hur det känns, hur jag vet hur det kommer kännas efter 15 km, jag vet hur det kommer kännas efter 20 km, jag vet hur det kommer kännas efter 31 km. Jag har ingen jäkla aning hur det kommer kännas efter 60 km, eller 70 eller 80, och då är vi inte ens i mål. Jag har med mig Powerades för hydratation, jag har med mig bananer, jag har med mig salt, jag har med mig råhonung, jag har med mig lite Snickers, jag har med mig Dadlar och klusterextrym, självklart. Om Zacke säger det här så skulle han säkert vara stolt att man har med sig klusterextrym. För vi blev förvånade när vi såg att de här Powerades inte innehöll så jäkla mycket kalorier, inte så jättemycket kolhydrater. Jag tror det skulle vara liksom en sockerbomb, men det var det fasen inte. Så vi behöver lägga till. Du får blanda ut det. Yep. Och tack till Maria. Jajamän, vi är sponsrade idag av Maria Citlake. Okej, okay, nu drar vi igång den här festen. Ja. Första etappen. Fy fan. Och hur känns det? Känns helt okej. Bara lite svettomrivning i ögonen, svider. Vill du ha papper eller handduk? Jag tar på mig bandana.
Vill du ha handduk eller? Nej, det var inte papper. Tack och lov så tenderar man väldigt mycket tid här nere så det bara rinner rakt ner. Ja, exakt. Nu är grejen liksom att inte bli kall liksom. Så man måste ändå försöka röra på sig. Annars blir det liksom så jävla tungt att komma igång igen. Nej, men helt okej tempo. Under 2 minuter liksom rakt igenom. 158 på per 500. Det är bra. Det är precis där vi ska ligga. Jag hade kunnat köra snabbare. Men jag försöker verkligen liksom att om jag ser att det går lite långsammare så stressar jag inte bara nej. Sakta men säkert så man inte blir girig och bara gasar på bara för att man vill ha en viss siffra. Och vi kommer hålla på länge. Lätt att få på sig tischan. Nej, jag faller på plats här med. Nu vill jag börja köra. Det sa, får du säga igen. Cluster Extreme från Marcus. Sapo Massage. Han vänder på den, 9-10. Om du hör lite vatt. Den här Powerade ska ta liksom en läxa för mig. Blanda ut med kluster. Ja. Hör du musiken någonting när du kör? Lite. Väldigt svagt. Men ja. Man skulle kunna spela högre också. Den är ja. Väldigt mild. Ja. Och hur gör du med toalettbesök nu då? Ska du gå och kissa nu? Ja, om jag känner behövs mig så gör det inte. Jag svettar så mycket. Jag kissar innan jag börjar. Men jag släpper av mycket vatten där. Inte ofta du äter Snickers så här tidigt på morgonen. Nej. Because you're not you when you're hungry. Som YouTube. Det här var jävligt bra. För de är så små och det blir jävla mycket energi. Sisådär 5 minuter senare. Eller? Jag vet inte. Någonstans mellan 5 till 8 minuter. Ja. Så kör man, vinner man länge så kommer man upp. Det bara stilla. Stannar du efter 3 eller? Vad sa du? Stannar du vid 3 kilometer? 30 kilometer? Ja, jag kör nog 16 kilometer till. Ah, okej. Vilken fest. Andra etappen klara. Nu måste jag se till att dricka lite mer vatten. Jag känner typ att jag är väldigt torr. Får du käften. Svettas kanske inte lika mycket som första gången. Så det är ett tecken på att jag behöver få i mig lite mer vatten. Mer Cluster Extreme. En banan, lite salt den här gången. Jag tog inte så mycket salt sist. Så det är planen. Och sen är det dags för etapp nummer 3. Känns mest i händerna. Har ingen riktigt liksom bra grepp om det längre. De är typ jäkligt svullna. Kan inte riktigt stänga. Så det gör liksom att det går inte lika snabbt längre. Och sen känns det i triceps också. Trots att jag aldrig liksom lossar ut dem.
Jag jobbar liksom med böjd armbåge hela vägen. Men det känns ändå i triceps. Men jag tror det är händerna som är det värsta just nu. Så 5 mil, 50 kilometer, 40 kvar. Så ja, ska jag bara dricka mer vatten nu. Så jag blir riktigt svär. Riktigt tår efter varje omgång. Och ska jag byta om också. Ska byta kalsonger, byta shorts. För nu känns det som att jag har blöja på mig liksom. För varje tag jag tar så bara blup, smäller tillbaka mot rumpan liksom. Shortsen och tajten som är blöta. Så ny tisha, nya underkläder, nya shorts. Och så kör vi vidare. Kilometer. Ja, bara 10 kilometer kvar nu. Ja, fy fan. Alltså, jag tror att det är från och med, från 65 kilometer. Det börjar bli segt. Sen börjar göra ont och hela den här rundan, det gör riktigt ont. Ja, ont i nacken, ont i händerna. Armbågarna tar koll på mig. Vilket gör att jag inte kan ta i. Jag kan inte liksom utnyttja min vikt. Så tempot är betydligt lägre. Men det är bara liksom att det är bara staka för att liksom få metrar. Fötterna gör ont. Rumpan gör ont. Ryggen gör ont. Man, just nu är det typ ländryggen. Oh. Just nu. När du kör då? När jag kör då är det armbågarna. För jag känner ingenting nu i armbågarna. Så det är verkligen... Efter 3 kilometer sa du liksom att händerna var värre. Händerna har inte blivit värre. Nej. Så det har varit rätt stadigt, så att jag har helt enkelt vant mig. Men just nu är det ländryggen, jag tror jag ska foamrolla lite också innan de sista 10 kilometerna. Ja. För det är liksom, man håller på att göra en hip hinge hela tiden. Så att jag känner det i rumpan, jag känner det i ländryggen. Att liksom, man håller på att resa sig där. Som man skulle köra, som man kör typ raka mark, typ 65 000 reps under en period på 6 timmar och snart 50 minuter. Klockan inte har laddat ut? Nej, det, men jag laddar den. Så inga problem. Men framförallt så liksom, jag tycker inte flåset är problemet, utan kroppen bara är trött. Jag har haft så mycket jobb. Så det är, men det är ju bara, det är ju rent pannben, det är ju bara 10 kilometer nu. Exakt. Så nu ska jag bara liksom, och det är inte heller, det är fel att säga liksom att det är energi, så att liksom att om jag skulle äta 500 Snickers skulle jag liksom orka mer, det tror jag inte, utan det är mer bara liksom, nu är det bara ren slitage. Så jag ska bara dricka vatten, dricka den sista Powerade. Kanske kan knäcka en Celsius. Men framförallt mycket vatten, det är jag sugen på. Och sen är det bara 10 kilometer. Och de 10 kilometerna kommer att gå på typ 50 minuter. Så... Det är också det sista du gör, då kanske du hittar någon extra. Kanske. Jag kände att nu på slutet här så hittade jag liksom en okej teknik där jag kunde använda mig lite mer av latsen. Ja. För att lasta av triceps, men jag tror... Ja, ah, så det är ju ändå helt okej. Okay. Du började på 3, ja. Det gjorde så jäkla ont. Jag kunde inte ta i. Och jag kanske går dit och sätter på WWE-spellistan. Jag hade tur där, typ halvvägs. Att Triple H låt kom in och då fick jag lite mer krut. Så då hade jag kommit in typ 6,8 kilometer typ. Men, det här kommer... Det är bara att bita av liksom. Även om det skulle ta 2 timmar att göra de här 10 sista kilometerna.
Då var vi äntligen klara. 7.56 tog det. Jag är jäkligt öm. Jag kommer nog sova. Kommer inte bli många knop. Jag har ont överallt. Och jag kommer antagligen aldrig göra det här om igen. Såvida inte man gör kanske riktiga Vasaloppet. Allmänt, min tanke här är ju verkligen att det var jobbigt. Det var inte jobbigare än en tävlingsdiet. Så att jakten fortsätter efter att leta någonting som är jobbigare än en tävlingsdiet. Nu ska jag in och duscha. Och sen kan vi dra hem. Fy fan, vad jag är öm. Men det här var roligt. Vi kan liksom filma lite liksom det här aftermath, hur jag mår och går imorgon. Jag känner att mina armbågar kommer vara ömma länge. Ja, alltså utmaningarna som kom var ju ländryggen, armbågarna. Jag var ändå inställd på att ländryggen skulle bli öm. Jag var inställd på att rumpan skulle liksom bli tajt. Men armbågarna, det var verkligen som alltså typ klassisk liksom inflammation i senan. Så här akut inflammation, som en tendinos. Så att jag får antagligen jobba lite med excentrisk träning och lite rehab den veckan som kommer. Så jag kan liksom komma tillbaka till gymträningen. Men det här var roligt. Det var en rolig utmaning och jag är jävligt glad nu över. Tack så mycket, tack så mycket. Så där ja. Det är cirka... Vad är klockan? 10:08. Ja, jag bara tänkte hur många timmar sedan jag var klar. Men du vet, jag är ju värdelös på matte. Så att, men det är väl cirka 18 timmar sedan jag var klar med stakandet. Jag var inte så dum med snabbmatte. Nej, alltså typ... Och ja, hur känns det typ så här några timmar efter? Eller exantal var en god natt sömn efter. Jag tycker att allt känns bra. Känns som jag har kommit billigt undan förutom armbågarna. Det gör farande. Jag känner det gör ont och liksom... Bara ta av sig tröjan eller ta av sig jackan, det känns. Så jag kommer att behöva jobb med typ en eller två veckor. Ländryggen är lite öm. Det som jag har kört ett liksom tufft marklyftspass, det är exakt samma känsla. Liksom lite så här slash träningsverk, seg, stelhet. Och sen händerna är farande svullna och typ svaga. De känns så här... De känns så här smushy. Ja. Det är typ det jag känner av. Jag känner i morse nu också att jag har så här lite lätt tendens till förkylning. Alltså. Jag har så här lite lätt ont i halsen. Lite så här täppt i näsan. Men jag tror att det kommer att släppa de senaste liksom, de kommande 48 timmarna. Jag behöver bara liksom äta, dricka, ta det lugnt. Hur var din upplevelse av de 90 kilometerna? Alltså, jag tänkte alltid så här, men du kommer fixa det för jag vet liksom vilket pannben du har och så. Men jag blev lite nojig där när jag kom tillbaka och jag såg att du liksom hade ont överallt och du sa, jag kan inte dra för det kommer ingen kraft. Jo. Så blev jag lite så här, kommer han bryta? Men sen så visste jag, nej det kommer han inte, det kommer bara ta lite längre tid. Men ja, jag är imponerad så bra. Ja, det var liksom det som jag verkligen inte räknade med alls. Nej. Och kanske jag blev typ så med bröstvårtorna också. Men jag vet att sådana som har pratat om att de har kört längre distanser om morgon och sådär, att det är liksom att de behöver tejpa dem för och allt det där. Så att det var ingen överraskning, men ändå kom det som en överraskning. Men det var ju lätt att bara ta sig tröjan och köra utan tröja. Det var bra att du var på boxen så du kunde göra det. Ja, här har varit på en sats så har man varit körd. Och sen, det var typ armbågarna. Liksom för att när jag inte kan ta i för fullt, då blir jag av med den fördelen jag har som gör mig duktig på skiörger, som är min vikt. Så att jag kan inte liksom, armbågarna måste, även om jag inte sträcker ut dem, jag har dem böjda hela tiden, så är det ju därigenom kraften måste gå när man typ drar ner. Så att ja, då gick det speciellt där efter 65 kilometer. Och jag hade alltid en liten fruktan över att jag har ingen aning hur det kommer kännas efter man har kört två tredjedelar av det. Om man har en tredjedel kvar. När jag skulle dra igång igen, jag bara sa, holy shit, liksom ingenting sker här. Och man sa att det här medeltempot var så jävla högt.
Och jag bara, jag kom ingen vart. Gjorde du dig stressad eller? Jag var inte stressad, men jag bara tänkte liksom, ja. Det här kommer att ta tid liksom, för att jag gick ifrån att kanske dra liksom 8 meter per drag ner till 6-5. Ja. Och det är liksom... Men det är klart att det blir skillnad på längden. Utöver varje drag så blir det ju... Så tack för att ni hängde med på det här slaktet av Skjörgen och av mig själv. Det var jäkligt roligt. Jag kommer som sagt inte göra igen det. Och det kommer att dröja en liten stund innan jag gör någon så här liten utmaning. Jag har några redan i tanken som jag verkligen vill göra. Jag tror att nästa blir den här 1000 kalorier på ekobiken. Ja. Se hur lång tid det tar, men det kommer verkligen inte vara inne i heden. Du kan köra några sådana här små YouTube-avsnitt då liksom, om du har någonting. Och det här går ju sådär. Jag tänkte att det kommer bli liksom kanon det. När det är liksom någonting som är lite längre än vad vi kan få med på en reel eller få med på någonting annat. Så jag tror att nästa blir de här 1000 kalorierna. Sen har jag liksom lite andra tankar och idéer och... Jag vet inte, jag ska köra den här triathlonsprinten senare i år. Se om du kan vara med eller inte. Ja. Det är bara 5 kilometer löpning, så om du... Alltså allt handlar om hur mycket annan träning jag vill offra efter det. För jag vet att mina knän kommer att bli svullna i typ en månad. Fast om du liksom... Jag har ju sagt att du får träna utomhus och så. Ja. Kan ha lite bättre skor. Jag har ju kört allt min löpning i såna här, i mina vanliga gymskor. Så det kanske liksom, med lite mer dämpning kanske klarar sig lite bättre. Så men jag är på den där triathlon. Utan tvekan, det var i september väl? Ja. Så det blir det. Men vill det säkert ses innan dess. Så tack för att ni tittade. Om inte dagens avsnitt var bra, ta det lugnt. Nästa, när den väl kommer antagligen vara bättre. Ta hand om er.